Då tittar vi på startslag från början då, Mischa. Vi har Juri Ivanchikov i målet. Sen är det Dmitrij Savelyev som är libero. Denis Maksimenko nummer 2. Anatolij Golubkov 15. Alexej Bushuyev 23. Sergej Katugin nummer 10. Denis Katkov nummer 12. Sen är det inte Pizzoni Elving i alla fall. Det var det kul det kan, att se. Kan jag nästan påstå att han inte spelar i start. Jag kan tala om att det är 17. Daskov ska spela där. Sen är Evgeni Korin nummer 14. Patrik Johansson nummer 4. Och jag tror inte att 75 är heller där. På mitten. Jocke Andersson, det är lite drömscenario här. Maxim Gavrilenko nummer 51 kommer vi få se som... Stolpe bra, anfallsrädd från Robin Öhlund. Bra, han bestämde sig och det var jätterätt gjort också. Att han såg att de var ganska stilla stående startspelarna. Så det var, och med hans skridskoåkning och med hans dribbling så var det rätt. Han flög nästan på rysk manier genom försvaret. Jocke Hedqvist står naturligtvis beredd. Очередное удаление в старте. Здесь они, конечно, повезло им, что не забил он. Эрланд. Он видел, что игроки старта довольно-таки пассивно, можно сказать, даже стояли. Скотт и мол. 2-0, Вернерсборг. В конце концов. Фрислагет утминар и 2-0. Ja, men det är bra att Ölunds aktion, den går ju delning. Det är ju... Berglund. Sätter tillbaka bollen lite tydligt och så får han en touch och ramlar. Och då ser startspelaren väldigt, väldigt of. Голубко. То ли Голубкову нужно аккуратнее, я думаю, все-таки в таких моментах. Тем более у него уже два удаления есть. И здесь посмотрим на повторе, что произошло. Сделал, конечно, небольшое движение в сторону. Разгонял в атаке. Он просто он будет всем своим видом показывать, что нужно... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Den där satt den, du. Rakt upp i kvikan. Да, если что-то делать, то нужно уже сейчас. Уже дальше некуда ждать. 3-0. 3-0, Вернерсборг. Riktig, riktig kanon. Jag tror att det är nu det kommer att hända. Att han kommer att ändra lite grann i laget. Att Savelyev får ta lite mer ansvar just när det gäller att få igång anfallen. Men titta på han rent visuellt, så han ser inte pigg ut, Lima. Vi får se hur mycket han orkar. Mm.
3-0 och vi undrar ju när första målet skulle komma för Jocke Hedqvist. Och där kom det. Rakt upp i krysset, totalt otagbart för målvakten i start, Ivanchiko. Undrar om han toppade farten nu. Det var ju ett i andra avsnittet den där, där man har gjort inför serien, och de tävlar ju olika moment, och det var just skott i förra avsnittet, och Jocke vann ju med en fart på 160 någonting, men jag tror att det där var nog ganska nära. Det var som back, som libero, som halv. Här är reduceringsmöjligheten. Där sitter den. 1-3. Eftersom det är Vänersborg som är hemma. Gavrilenko, nyförvärvet från Baikal, dyker upp i straffområdet och så sprätter han in reduceringen. 1-3 efter 47 minuter. О чем я говорил, что в старте произошли небольшие перестановки, но они небольшие, может быть, может, не, они большие, в моем понимании, потому что все-таки Дима Савельев и на борту и Дима Савельев либеро, конечно, две разные вещи для атаки старта. Дюкало популярно сэрия. И просто он любит на моментум в старте. Упс. Hedqvist har chansen att kanske пунктера matchen 4-1. Jocke Hedqvist på nytt. Ja, Jocke och ja, jag förstår inte riktigt vad backen gjorde då. Det är, du har ju en spelare som du måste ha koll på. Det är ju som, det är ditt, det är ditt jobb som back. Finns inget annat att göra. Lur. Nej, absolut. Då spelar man ju man mot man, men ja, då är vi där igen. Savelli var inne där. Tillbaka. Ska tillbaka som libero, nu är det för sent för sig. Прозевали, конечно, здесь защитник должен все-таки контролировать это. Тут уже по игроку играешь. Что-то полетел на синтюре, Кортлин. Это 2 mot 2. När Робин Örlund satte fart. Närmar sig straffområdet och så skjuter han i mål. 5-1 för Vänersborg. Robin Örlund visade prov på snabbhet, distinkt i avslutet. Mycket bra. Ja, han visade ju ännu en gång att han blir riktigt bra, helt enkelt. Ja, han är ju bra redan, men det är ju... han är jätteung. Han är 21, tror jag. Så att han är minst sagt lovande. Det har vi konstaterat flera gånger. Och där visar han verkligen prov på snabba skridskoåkning, klubbteknik och bra skott. All inclusive. Luktade väl straff nästan, va? Och så blir det mål istället då. På returen. Och vi har samma målskytt igen. Gavrilenko. Maxim från Baikal. 5-2. Ну, вы знаете, вот можно все говорить о том, что в обороне в ошибке, но вот когда переставили Диму, Савельева, я имею в виду, на борт, и старт немножко начал бегать. Ну, посмотрите, за последнее время уже, по крайней мере, моменты какие-то создаются, голы забили. Понятно, что в обороне тут упустили пару моментов, но впереди, по крайней мере, что-то началось уже проглядываться, что какая-то есть... они стали опасными, стали агрессивно играть. Другое дело, что защитник, конечно, не надо смотреть, чем занимается твой пол. Лемквист. Några fina dribblingar. Så kan han spela ut på vänstersidan. Möjlighet för Kock att göra ytterligare mål, men misslyckas i det avgörande momentet. Och ingen riktig träff. Blomqvist. Robin Lundqvist.
bara släpper den vidare till Emil Wiklund som lurar målvakten och gör 6-2. Det gick det fort igen. Verkligen. Det är kul att Vänersborg ibland är in sån här, man håller i bollen ibland och så kan de gå ganska rakt och kontra och anfalla. Det är svårlästa. Ja, snabb attack. Och de har ju bra skridskoåkare. Robin Lundqvist har alldeles utmärkt. Что, игра закончилась, к сожалению, для старта не особо удачно, так мягко сказать. Дело даже не в счете, я считаю, это, что сам рисунок игры вот изначально немножко наводит на мысли. Конечно, нужно играть немножко агрессивнее, показать сопернику, что ты здесь, ты присутствуешь на поле, что просто так тебя не проехать.